Jag heter Linda Mannila och jobbar vid Linköpings universitet som forskare inom datavetenskapens didaktik. Det är halva jag. Min andra halva så jobbar jag med olika typer av utvecklingsprojekt och strategiarbete med kommuner både i Finland och i Sverige. Så som jag ser det själv på min forskning så handlar det mer just om digitalisering och samhällsutveckling och datavetenskap. Så det är liksom en större helhet än enbart området eller ämnet datavetenskap. Jag jobbar mycket med praktiknära forskning ute i skolorna där jag ser både på elevernas och lärarnas perspektiv, speciellt nu när man pratar om digital kompetens som skrivs in i läroplanen. Ämnesövergripande projekt, vad innebär det? Hur kan man hantera det? Vad blir resultaten? Vad lär man sig? Har jobbat mycket med programmering sedan 2002. Forskat i det och också disputerat kring att undervisa nybörjarprogrammering. Och de frågorna vi funderar på universitetsnivå och på gymnasienivå så behöver vi nu också ta då i beaktande på grundskolenivå samtidigt som det har kommit mycket nya frågor. Så där också då kring hur lär vi ut programmering på bästa sätt? Vad innebär det egentligen att programmera när man är 20 år? Lärarna är ju i minst sagt en central roll i det hela nu när man för in inte ett nytt ämne utan ett helt nytt område som berör så många lärare. Så då jobbar jag också en hel del med självskattning för lärare. Hur väl upplever lärarna egentligen att de hanterar det nya och var behövs kompetensutvecklingsinsatser? Om man då tänker på den forskning jag gör och det som sker i skolans värld nu, inte enbart i Sverige och i Finland utan det är ju någonting som sker globalt, så kan man ju se att det skrivs in nya saker i läroplanerna. Man förväntar sig att lärare ska börja arbeta med ett nytt innehåll, nya verktyg. Men man har egentligen ingen tidigare forskning att luta sig tillbaka på i och med att det är nytt överallt. Så all forskning som nu görs inom det här området så bidrar ju på ett eller annat sätt till att bygga den kunskapsbas som man behöver ha för att kunna förstå hur man egentligen ska göra saker och ting och vilket utfall det får. Det som ju vore speciellt önskvärt nu och som man kanske själv som forskare också får se sig i spegeln om så är det att nu vore det ju också väldigt viktigt att vi rapporterade om misslyckade försök. För ofta blir det ju tyvärr så att ja men vi fick ett bra resultat, det publicerar vi. Men när man nu pratar då om någonting som är helt nytt och där vi vill att alla ska få en bild av vad som funkar och vad som inte funkar så är det ju minst lika viktigt också att ärligt publicera sånt som man testade det här men funkar inte riktigt som vi hade tänkt. För att då den här forskningen skulle få spridning i den miljö där den faktiskt då behövs, det vill säga i skolan och i förvaltningen och liksom i hela den styrkedjan. Så då borde man ju hitta sätt att göra den tillgänglig. Så det är kanske någonting som jag upplever att ännu idag så vi är inte där. Att även om det börjar göras forskning nu så hur får vi faktiskt ut den då i praktiken också. Så där är ju ett sätt just det här med att jobba praktiknära och alltid jobba tillsammans med lärare. För då är ju lärare nyfikna på att höra sen också att vad blev utfallet egentligen.